Du lyssnar på Fasciaguiden, en podcast om kroppen, om ny forskning och om en förändrad syn på hälsa, värk och smärta. Jag heter Axel Bolin och sitter här tillsammans med Hans Bolin och med Per Johansson på länk. Hej! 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 Vi började med ett ganska ambitiöst projekt, inser jag så här i efterhand. För jag har just lyssnat igenom avsnitt 118, 119 och 120 som handlar om varför vi inte förstår livet. Idéerna som formar vårt tänkande och vad det forskas på och varför. Och någonstans är ju att varför förstår vi inte livet, eller hur förstår vi livet, eller hur förstår vi den levande varelsen, det är en ganska stor fråga. Så vi har tagit ut oss på ganska många spännande tankeresor, kan man säga. Så jag tänkte att jag skulle berätta lite grann om vad vi har pratat om och sen någonstans ge ett uppslag på hur vi kan ta det här vidare. Så varför vi började med den här serien någonstans, för att vi pratade om att ny forskning om vatten, ny forskning om fascia, ny forskning om tarmflora, ett nytt sätt att förstå kvinnokroppen på, fundamentalt förändrar hur vi ser på och förstår kroppen, oss själva och hälsa. Men det här är svårt att komma fram. Det är någonting med vår kultur som gör att vi har svårt att förstå det levande. Och i det första avsnittet av den här serien så pratar vi om det här med begrepp och kategoriseringar. Vi pratar om Aristoteles och inre och yttre, om att vi är bortkopplade från naturen och om att vi har svårt att följa de levande principerna, alltså det som bygger upp. Vi följer gärna det som bryter ner nästan i vår kultur. Och hela vårt system är ganska trögrörigt. Alltså det är svårt för nya idéer att komma fram och förändra saker. Vi har lite av en monokultur när det kommer till idéer, eller monokultur när det kommer till allt, vilket gör att vi har svårt att byta perspektiv, alltså rent kulturellt. Och sen pratade vi vidare om i avsnittet Det är inte fel på dig, du har bara lärt dig det, om att vi har ju upptäckt hur stor kroppen är, hur stora människor kan vara, men att vi har svårt eller inte se det för att vi ser kroppen som ett objekt. Och det var du, Hans, som sa att kan vi sluta säga den levande kroppen, kan vi prata om den levande varelsen istället? Och så Per, du spann vidare på det genom att ja, men just det, kroppen är ju ett objekt. Det blir en kropp bland andra kroppar. Det blir ett annat sätt att se på kroppen. Inte som någonting levande utan som en sak. Och så pratade vi om idén om att det är någonting fel på oss och hur den här kommer hela vägen från tidig alltså kristendom eller tidig missriktad kristendom. Den här idén om arvsynd, om att när vi föds är det någonting fel på oss. Och den idén ligger kvar i vårt samhälle. Och vi har lätt att tänka på död istället för liv, att vi är stilla istället för rörliga, att saker är bestämda och fasta istället för flexibla och att det är någonting som är fel. Men när vi pratar om den levande varelsen så pratar vi även om det här med hur det faktiskt bor levande varelser i oss, som till exempel med tarmfloran. Det finns andra varelser, andra intressen som sitter i vår kropp som egentligen kan säga åt oss vad vi vill om olika saker. Och i avsnitt 120 så pratar vi om vad det forskas på och varför. Så vi pratar lite grann om hur forskning går till. Vi pratar om idéer och dogman som ligger bakom modern vetenskap och hur vissa saker som inte stämmer överens med den allmänna tron har svårare att komma fram, även om det är riktig forskning bedriven på samma premisser som annan forskning. Och landar någonstans i att det finns många politiska och ekonomiska intressen som ligger bakom vad som faktiskt kommer fram, men inte som en ond konspiration utan som en självuppfyllande profetia, en stark mekanism i hur saker görs. För det forskas på en sak därför att det är det som gynnas egentligen av det sättet att se på det. Sen hade vi en kurs som jag höll där vi pratade om hur man når människor, hur man får folk att känna förundran och väcka nyfikenhet kring hur kroppen fungerar. Och då kom det upp en svår fråga. Hur hanterar man folk som är överviktiga? Alltså hur når man folk som är överviktiga? För säger man åt dem att sluta äta mat, ja, då blir det ju inget bra. Säger man åt dem att börja räkna kalorier så blir det frustration. För de har väldigt bra koll på hur mycket kalorier de får i sig. De flesta som i alla fall vill gå ner i vikt. Men hur når man folk som... För det finns ju en... Det kan ju finnas en skam kring övervikt. Eller en frustration eller att man försöker men det funkar inte. Och då tipsade vi om man ska lyssna på avsnitt 97 om tarmfloran. För då pratar vi om att det finns en annan vilja i kroppen. Så det finns något som bor i kroppen som vill någonting annat. Som säger åt dig att äta saker som inte är bra för dig. Så att äter du mer till exempel socker så kommer bakterierna i magen säga att vi vill ha mer socker. Och den viljan kan vara så stark att den förändrar ens beteende. Så det finns ett starkt
beroende eller begär förknippat med att äta vissa saker, förknippat med de här levande varelserna i tarmfloran. Det som vi landade i alla fall när vi pratade sist, det var att tänk om man ser saker som levande istället. Att floden är levande, att berget är levande, att saker är levande. Och det temat tänkte jag vi skulle utforska mer idag. Och då har jag två stycken exempel. Det ena är en film som heter Whiplash, som är en fantastiskt bra film som kom 2014, som handlar om en extremt ambitiös jazztrummis. Och han skolas in i att du ska bli bäst, och för att du ska bli bäst så måste du göra si och si och så. Och hans ambition att bli bäst gör att det börjar med att han verkligen vill bli riktigt bra. Men sen så börjar den här ambitionen att successivt förändra honom. Han får en annan attityd runt sina medmänniskor. Han säger till sin partner att vet du vad, vi kan inte vara tillsammans längre, för du står i vägen för min ambition. Och eftersom du står i vägen för min ambition så kommer jag successivt att börja tycka illa om dig, för du förstår inte mig och du förstår inte det jag gör. Och jag tittar även på, samma tema finns i den här nya Beckham-dokumentären som finns. Alltså vad en person som vill väldigt mycket egentligen offrar i termer av familj, i termer av liv, i termer av andra saker som är viktiga när en sån ambition är så pass stark. Och det som han kommer fram till i filmen någonstans är att vänta, vad håller jag på med? Alltså jag håller på att offra allting för den här ambitionen. Men ambitionen är så stark att den verkligen driver honom. Och det som fascinerar här är vad gör människor för en viss typ av idé? Och det andra exemplet på det här är från filmen The Departed som kom 2006 av Martin Scorsese. Och då Jack Nicholson spelar här en maffiaboss som är en riktig jävel alltså. Det är en riktig ond person. Och då Jack Nicholson lever sig in i det här så att han har verkligen tänkt så här, hur gör vi den här personen så ond som möjligt? Och då tänkte jag spela upp ett klipp från Matt Damon. Han pratar om hur imponerad han var över Jack Nicholsons kreativitet för att visa den här personen som så ond som möjligt. Så jag spelar upp den nu och så sen så får det bli utgångspunkten kring vad vissa idéer, tankar, känslor, principer gör med människor, människors kroppar och människors beteende. Så här kommer klippet. Give you one story. I mean, I've probably told you this because it's one of my favorite. It was my favorite thing that happened on The Departed, about a scene that I was not in, but he was, and the scene said, it was 1/8 of a page, and it said Costello, which is the name of his character, Costello executes man kneeling in the marshes. Mm-hmm. Right. So you go, okay. Now, if you most people look at that and they'll go, all right, it's going to be one shot. You know, that's going to be an hour of work, and mm-hmm. And that's all I'm doing that day or whatever. He looked at that and he goes, okay, I can do that, but I think I can make it better. And so he's telling me the story. He goes, so what I do is, he goes, I come from the Roger Corman school, so I'm not going to add any time, and I'm not going to add to your budget. But instead of a man kneeling in the marshes, I make it a woman. And I go, oh, okay. And he goes, so I'm going to execute a woman. But I'm not going to be alone. I put Ray in the scene with me. And that's Ray Winston, who plays kind of his right-hand mm-hmm. man, this brilliant, brilliant English actor. And he goes, so I put Ray in the scene with me. And I do the thing, and I shoot her in the back of the head, like it says in the script. But if you leave the camera rolling, after she falls, I turn to Ray and I say, geez, she fell funny. Now that's a really sinister thing to say. Because it means I do this a lot and there's a way people fall. Right. She didn't fall that way. And I go, oh, I get it, man. I get it. He goes, now you could end the scene there. But if you leave the camera rolling, Ray steps forward and he reveals that he's holding an axe. He's gonna chop her up. Oh, man. Now you could end the scene there. He goes, but if you leave the camera rolling. I turn to Ray and say, wait. I think I want to fuck her again. And he goes, now that's a very sinister line. I get it. It's really, really, really disturbing. And he says, now you could end the scene there. But if you keep the camera rolling, Ray stops and looks at me. And there's a pause. And I go,
Because that's a sinister thing to do, because we're making a joke out of this whole thing. And I go, yeah, I get it. He goes, now you could end the scene there. But if you leave the camera rolling, God. Ray says, Francis, you really ought to see someone. And so that's what they did. He took this 1/8 of a page scene and he did all of that. Yeah. And they had two cameras on it so it could cut back and forth. And so, and what Marty ended up cutting was he shoots her, she falls. He says, geez, she fell funny. Right. And Ray looks at him and says, Francis, you really ought to see someone. Right. Right. So, but he just gave him all of these options. Right. As dark. Så det som jag tycker är fascinerande här, det är här, det här är ju baserat på en sann person, alltså den här Francis Costello, den här karaktären. Det finns ju riktigt onda människor. Det finns riktigt, alltså det finns folk som har gått åt ett väldigt intressant håll, eller intressant håll, ett väldigt hemskt håll. Samtidigt så finns ju den här som vi pratade om sist, att när du är i en maktposition så vill du till varje pris försvara den här makten. Så att det blir viktigare att du behåller din position än att du gör ett bra jobb. Det blir viktigare att du behåller din position än att företaget du jobbar på går bra. Och någonstans så kan det vara så att till och med går så långt att du bara, ja, men nu ska vi sparka 2500 personer. Och så bara blir det som en, okej, då gör vi det. Mm. Fast du tänker inte på att det här är 2500 familjer, 2500 liv eller mer som det påverkar. Så jag skulle vilja prata lite grann om det. Om man ser allting som levande, men även ser sådana saker som ambition eller som kontroll eller som maktbegär eller som hybris. Om man ser det här som levande faktiska principer som kan bo i en kropp, precis som tarmfloran kan styra oss. Vad händer då med förståelsen av människan och den levande varelsen? Mm. Det är en otäck scen. Jag tror att det svåra egentligen med den levande varelsen, det tror jag att när man det skillnaden som är, det är att vi fastnar i, alltså att om fascian och kroppen ombindas hela tiden och vi påverkas av allting, så det som jag tror det luriga som vi hade i på den workshop igår, det var att förstå hur avkopplade vi är ifrån det vi lever. Alltså hur mycket som allting påverkar oss på en gång. Och att egentligen så är det var en kvinna, alltså vi gör som hela tiden felaktiga kopplingar istället för att se kroppen som levande, dynamiskt, föränderlig. Det var ju mycket vi pratade om igår. Alltså levande, dynamiskt, föränderlig och vad som händer egentligen. Men hur svårt det är att titta på att ha det perspektivet i hur man ser på sig själv. Att man vi skrattade åt den här scenen. Vi gjorde det, för den är ju helt bizarr. Men det finns ju de som gör sånt där. Det finns ju organisationer, gäng, alltså där sånt här är starkt. Alltså att den här kulturen kan vara jätteviktig. Men vi förstår ju inte att det påverkar oss. Så att det är svårare egentligen att förstå hur dynamiska vi är och hur mycket vi påverkas av allting. Alltså man tittar på, om man skulle ta det som jag satt och såg på en film som handlade om en läkare, alltså läkare, vad läkarna gjorde under andra världskriget i Tyskland och hur mycket de var med och hjälpte till med att först börja med att man steriliserade, gjorde man i Sverige också, steriliserade sådana som var utvecklingsstörda, de skulle inte få barn. Och det var ganska intressant hur man gjorde det var att om de, jag tror att vi sa att det var en blå siffra, en blå streck, då skulle de steriliseras, ett rött streck, då skulle de dö. Och förklaringen det var att de inte var värda att leva. Läkare är egentligen till för att alltså skapa livet, det är det de är till för. Men man kan ganska lätt hitta på ett annat sätt att göra det på. Och det byggde mycket på både propaganda och makt. Och att man tar avstånd ifrån livet. Man tar avstånd ifrån känslor. Man tar avstånd ifrån. Det är ganska fascinerande att man gör det. Att man kan göra på ett sånt sätt. Och det kan man göra även
i godo. Det finns en bok som jag läste som jag höll på med för massa år som heter Freakonomics. Och Freakonomics, den tog upp hur gäng, alltså de som höll på med crack, alltså sålde crack på 80-talet, eller tror jag 80-talet, att det som egentligen, det var inte pengarna som var intressant, utan det var gängmentaliteten, att de var så tajta. Och så att de gjorde konstiga saker, det spelade som inte så stor roll egentligen. Så jag vet inte vad. Jag vet att det var en konstig och en märklig inledning, men det där är ju det som är intressant, är att man skrattar åt det fast det är otäckt. Därför att det är en rolltolkning. Jag tänker på jaget i sammanhanget, att vad är det? Vad betyder det när man säger att man, bara för att växla spår till något lite mindre liksom otäcka associationer, men egentligen på sätt och vis närliggande, som jag förstår att du associerar, Axel. Ta det här med tarmfloran och socker, så säger bakterierna i tarmen till en att vi vill ha mer socker, och då, om man inte tänker sig för, så att säga, då så äter man mer socker. Och så kommer man på att men jag ska nog inte äta så mycket socker, för jag blir tjock, eller jag mår inte bra, eller jag får högt blodtryck, eller man har någon hit, man får veta eller kommer på eller inser någon anledning till att man ska äta mindre socker. Och då har vi ju, om vi förenklar lite grann, så har vi ju där liksom två viljor, kan man säga. En vilja att ändra sockerkonsumtionen, och en annan vilja som inte vill ändra sockerkonsumtionen utan vidare. Bakteriernas vilja är ju annorlunda än min då, i och för sig, va? Men det ändå, jag upplever det som en strid i mig själv, att å ena sidan har jag sockersug och å andra sidan tycker jag att jag ska låta bli. Hur fungerar jaget i en sån situation egentligen? Om man då utökar perspektivet ytterligare. Vi har flera gånger talat om den levande kroppen, eller den levande varelsen, den förkroppsligade levande varelsen, i termer av att i kroppen är den egentligen ett ekosystem, och tarmfloran är då en del av ekosystemet. Men det finns ju en massa andra aktörer eller viljor inom citationstecken, eller kanske inte så mycket citationstecken egentligen, för att man upplever det som viljor i sig själv. Det finns en massa olika viljor i kroppen, vi säger så för enkelhets skull. I en själv då, med andra ord, som man märker av på olika sätt. Och de är inte nödvändigtvis varken kompatibla med varandra, eller förenliga, eller går i samma riktning. Och det är det som ställer till det för jaget då. För jaget kanske har en viss uppfattning om att man vill vara på ett visst vis. Det kan vara så enkelt som att man vill helt enkelt hålla sig frisk. Eller att man vill uppnå en viss position, eller man vill, vad man nu jaget än fått för sig att man vill. Och då måste man hela tiden hantera hela den här miljön av andra viljor i en själv. Det blir ganska lätt att man tänker att det här är idéer, men de som har känt ett beroende någon gång förstår att det här är fysiskt. Alltså det här beror, det är inte en idé, utan det är ett fysiskt kall. Alltså det är väldigt starkt. Alltså beroendet över en, att du vill ha någonting, till exempel sockret då, till exempel, eller när en känsla tar över, eller en idé tar över, eller en driv kommer, eller ambitionen som i den här filmen Whiplash. Det är en stark fysisk grej. Det är inte en mental idé, men vi är ju så vana att separera beteenden från kroppen, så vi liksom tänker inte på beteenden som kroppsliga. Och det kan vara intressant med, när du pratar vidare nu, om att ha just att vi inte glömmer bort att det är kroppen vi pratar om, alltså det är det fysiska. För man, det blir annars lätt en diskussion om idéer kan väl säga så, men att man faktiskt känner det. Ja, jag menar ju inte idéer, det är därför jag talar om viljor, för viljor är ju någonting man upplever i kroppen. Alltså det, man kan prata om det på två sätt. Man kan prata om det objektiverande och tala om vad som händer i kroppen. Att tarmfloran vill en sak och jag, vem nu jag är, vill en annan sak. Det är ett objektiverande sätt att prata om det. Men man kan också prata om det i termer av viljor, det vill säga hur man upplever det i sig själv. Man upplever
två viljor i det fallet då. Man upplever en vilja att äta socker för man är sugen. Man upplever en annan vilja som är att nej, men jag ska inte, jag vill inte äta socker för jag blir för tjock eller någon annan, något annat. Så det är ju det upplevelsemässiga perspektivet. Och jag tror att om man håller sig kvar ett tag i det här hur saker och ting faktiskt känns i en själv, så blir det tydligare för det man, och på ett sätt lättare att tänka på också, för att det blir inte abstrakt utan det blir en realitet. Det blir två reella stridande viljor i en. Och om kroppen då är ett ekosystem, då kan man säga att det är ett abstrakt eller objektiverande sätt att prata om det. Men då förstår man inte riktigt hur ekosystem fungerar. För ett ekosystem, även i naturen då, vanliga, så att säga, vanliga meningen, består ju av en massa olika varelser som vill olika saker. Mm. Och det är deras olika viljor när de konfronteras med varandra. En vill äta upp en annan, en vill inte bli uppäten till exempel. Mm. Det är det som ger upphov till ekosystemet. Så ett ekosystem består liksom upplevelsemässigt, skulle man kunna säga, av en massa olika viljor som vill olika saker. Och det är det som gör att det blir ett ekosystem med alla olika ekologiska nischer, allt vad det heter. Det vill säga hur det funkar. Och likadant är det i kroppen. Tarmfloran lever ju inte sitt eget liv i kroppen oberoende av alla andra viljor i kroppen. Utan den anpassar sig ju till att interagera med till exempel vad jag vill, vem nu jag är. Mm. Det där sättet att tänka är för mig, ju mer jag har liksom kommit in i att tänka på det sättet, och både förnimma och tänka och uppleva hur känns det egentligen, de här olika sakerna som händer i mig, olika viljorna, desto mer oroad blir jag. För att det är därför jag har nämnt jaget här nu. Vad är det? Vad är det som händer när man bestämmer sig för att göra någonting enligt en viss linje? Nu ska jag minsann hålla mig frisk, kosta vad det vill ungefär. Eller nu, du var inne på projekt innan. Nu ska jag realisera det här projektet. Nu ska jag realisera min vilja att göra detta. Skapa detta, vad det nu är för någonting. Då betyder det att man så att säga bestämmer sig för att ta kommandot över det ekosystemet i sig själv. De olika viljorna i sig själv. Och helt enkelt inte erkänna vissa viljor som någonting man ska bry sig om. Och jag tror det är någonting i den. Så fort man pratar om det så här och lite ovana termer, så kan man få för sig att det låter abstrakt, men vi måste hålla oss kvar i själva upplevelsen. För att om jag verkligen bestämmer mig för att mitt projekt är viktigare än i princip allt annat, inklusive relationer och jobb och karriär och rubbet, då kommer jag bli en väldigt speciell person som andra har svårt att förstå och svårt att acceptera många gånger, att det här är en person som följer sin vilja. Och så blir det är ju en extremt exempel då, men så blir det ju även i vad ska vi kalla det, lindriga fall, när man bestämmer sig för någon mer begränsad grej, till exempel att man ska träna för att bli en väldigt bra tennisspelare eller någonting. Mm. Och det behöver inte som ett projekt då, utan bara som en hobby. Mm. Det är en roll vilka exempel man tar, så har vi hela tiden det här fenomenet att jaget är bara en vilja bland en massa andra viljor som man egentligen inte vet vilka de är allihop, och man vet inte hur de funkar, och man vet inte var de kommer ifrån och så vidare. Jag tror att jaget är intressant också. Det som är intressant är, som du sa, vad förknippar vi med jaget? Vilka idéer förknippar vi med jaget? Vi hade en övning för 14 dagar sedan när vi hade. Jag trodde inte det skulle ta så lång tid, men det var jätteintressant. Vi sa att vi gjorde den där tryckavlastning som du var med och gjorde en gång, Per. Att man släpper trycket i benet. Mm. Och fast vi gjorde den, vi skulle bara göra den ett tag. Men det var ju terapeuter, alltså alla de här kunde ju det här. Men vi sa så här, de skulle kolla var det for någonstans. Alltså var spänningen for. Och de var typ, vad menar du, var far det någonstans? Ja, men var far trycket? Alltså var far det i kroppen? Ja, men det är ju för flummigt. Nej, det finns ju. Alltså den är släppt då i benet. Alltså i foten, i benet, i höften. Var far det sen? Alltså vad är nästa anhalt? Och de kliade sig i huvudet och de tyckte, men vad är det? För jag måste, och hur gör man det?
Har du några tips på det? Alltså, så ja, ni måste känna efter. Kroppen lever ju. Kroppen pratar ju. Det är ju celler som har trångt någonstans. Det är ju celler med problem någonstans. Det är ju, någonstans är det spänt. Ja, det här är flummigt. Nej. Alltså, ja, det är inte flummigt. Det är väldigt verkligt. För att de som var där fick ju känna så hände. Och de höll på med det här i, tror jag, i en timme. Och det var, alla sa, det var det häftigaste de var med om. Därför att då fick de känna, dels fick de känna vad som hände, de som gjorde det. Men de som var där fick ju av med en, vart ju av med en massa konstiga tryck de hade. Alltså det kom ju upp en kvinna, hon sa, hur släpper man trycket, hur ändrar man någonting som har det länge då? Alltså då ska vi visa hur man kan släppa någonting bara genom att släppa energin i kroppen. Och det var ännu flummare tyckte de, fast det är inte det. Alltså om du har gått och burit på en sorg i 30 år. Den är ju rejäl. Alltså varenda dag så tänker du sorgliga saker om dina närstående. Det är ju extremt verkligt. Alltså det är ingenting som är overkligt. Och så visa hur man kunde göra det. Hur man kunde ändra energin. Alltså släppa sorgen och skicka dit, alltså skicka dit glädje istället. För det finns ju lika mycket som var tacksam för som var orolig för. Det är precis som du sa, att det farligaste som finns det är, var det oron när du trodde att, alltså när man oroar sig om saker och ting så är det alltid värre än det som egentligen händer. För det som händer, ja, var det bara det? Och så har man varit lägga sömnlös i flera nätter och gjort så. Och lite grann så är det ju. Så det märkliga det var att fast det här är professionella terapeuter så hade de ändå svårt att förstå att varelsen levde. Den lever hela tiden. Det finns en massa celler som far runt. Och det som egentligen händer om man gör som det här filmklippet var, då har man egentligen, det kan ju vara, då har man ju kopplat bort livet. Mm. Man har ju stängt av det. Jag hade en annan kvinna som jag träffade för ett tag sedan. Hon har varit utbränd i 5 år och hon har gått till sån här psykolog. Ja, men så det går inte, därför att du har pratat om samma sak i 5 år. Det är inte det som är problem, utan du har stängt av i 10 år. Och nu håller du på att fortsätta diskutera hur du stängde av. Istället för att ta bort det som du stängt av. Var sitter du någonstans? Vad tror du? Så här? Ja, vad menar du? Ja, det sitter. Vad tror du? Var finns känslan och var finns hjärtat någonstans? Ja, i bröstkorgen. Och där är du låst. Där är du låst efter att du stängt av så länge. Och det var så många saker hon har gjort för att göra det där. Att hon har gjort det för att, för sin familj, för sin chef, för en massa, alltså, en massa olika saker, men inte för mig. Utan det är det som är så fascinerande. Så det som jag inte sa, alltså det som är intressant med det där med att försöka att förnimma och att se saker och ting som händer i en levande varelse, det är inte jättesvårt, för vi har inte tränat på det. Nej, men precis, det är därför jag betonade det här innan. Att det är skillnad på det jag kallar ett objektiverande perspektiv och ett upplevelsemässigt perspektiv på sig själv, är det ju handlar ja. Det om här, det är ju det vi pratar ja. Om. Om man har ett objektiverande perspektiv på sig själv så är man så att säga fast i en viss typ av jag-tänkande där man egentligen objektivt på något sätt eller intellektuellt försöker förstå vad är det som händer med mig, vad är det för förklaringar och hur ska jag göra och allt möjligt. Men om man har ett upplevelsemässigt perspektiv på det som händer i en själv, i en själv i kroppen då också. Liksom, vi skiljer ju inte egentligen på psyket och kroppen här, va? Mm. Utan det är två sidor av samma sak. Så att om man upplever en känsla så är den i kroppen och i känslan. Det är egentligen ingen skillnad, men det är ju känslan man känner och den bor i kroppen. Mm. Och det är kanske en vilja då som man inte vill ha boende i sig. Om man tänker så. Att den här viljan vill jag inte ha boende i mig. Den här viljan vill jag inte känna. Då tänker man på ett helt annat sätt. Men om man tänker, vad är det som orsakar att jag känner så här? Mm. Är det för att jag äter för mycket socker? Eller är det för att min fru var dum mot mig? Eller vad är det? Mm. Då, alltså det är två helt olika perspektiv. Det som, och det där illustrerar det du sa nyss, Hans. Uttryckte ju just den skillnaden som tar det här med terapeuterna som försökte tänka ut vad trycket tog vägen. Ja. När de egentligen, det enda de behövde göra var att känna efter vart det tog vägen i sig själva då. Mm. Och det är ju det för mig är det egentligen detta
som ställer till med de flesta problemen, på ett, inte minst på ett personligt plan. Att man i sin jag-tänkande, eller vad vi ska kalla det, fokuserar i fel riktning. Mm. Men jag tror att någonstans det vi har gjort här, som vi har varit inne på i de andra avsnitten också, är att jag skulle säga att vi har flyttat ut oss själva ur kroppen eller varelsen. Alltså vi har liksom satt vårt medvetande utanför, vilket gör att vi aldrig är i kroppen. För att om man tänker på det som vi pratar om, det du pratar om nu om, alltså minnen, tankar och idéer sitter i kroppen. Det finns ingenting jag upplever, tänker på som inte egentligen sitter i min kropp. Det sitter i kroppen. Mm. Var skulle det annars vara någonstans? Och det där blir så intressant, för då, och jag tror vi har svårt att tänka dels det, att det sitter ihop, att det är samma sak, att mina tankar, känslor, minnen, alltihopa är kroppen, att en drivkraft också är fysisk, att ett beroende är fysisk, att känslorna också är fysiska, att allting är fysiskt, allting finns i den fysiska kroppen. Men också att allt annat hänger ihop med det. Vi pratade lite grann om det här med sockeravsnittet som vi har. Vi sa att om det är någon som äter socker, tipsa om avsnitt 101, för det är en ordentlig käftsmäll. Alltså får man höra hur farligt socker faktiskt är. Och när jag hörde den så var det så här, oj herregud. Men där kommer man till nästa problematik, och det är att ta socker till exempel. Vi har ju en tvååring hemma nu. Det som kommer vara svårt kommer vara att få henne att inte äta socker när hennes kompisar gör det. Därför att alla ger ju socker som belöning till sina barn, och det är någonstans normen. Och där finns nästa aspekt av det här, det är att man gärna vill ha medberoende. Att man någonstans hjälps åt att dra in alla i det här beroendet, därför att det är jobbigt att sluta. Det minns jag Hans när du berättade om det här med att du på hockeylägret så fick hockeylaget att sluta med socker. Mm. Och det var alltså föräldrar som smusslade in socker till sina barn, som smusslade in godis på hockeylägret där det var godisförbud. Mm. Och då ser man hur starkt den, och det är ju inte, det är ju ingen förälder som vill sitt barn illa. Så att det är det här med, alltså vägen till helvetet är kantad av goda intentioner, kan man ju säga. Nej, men, och jag tror att det finns någonting i oss som gör att vi kan nog övertala oss själva till att vad som helst är okej. Okay, eller någon röst i oss kan övertala oss själva om att vad som helst är okej. Okay. Jag tycker en annan populärkulturreferens, det är ju serien Suits, där, som tydligen fått uppsving nu och blivit jättepopulär trots att den slutade för några år sedan. Mm. Men det är ju någon som då blir, han fejkar att han är advokat för att bli advokat, för att han vill göra gott. Men sen så blir liksom, han hjälper oljebaroner och industrimagnater och folk som ska sparka folk och hit och dit. Han gör liksom saker som kanske rent objektivt kulturellt anses som lite onda. Och han får fina kläder och han får fina lägenheter och han får fina grejer och han träffar en snygg tjej och han liksom får allt det här, vilket gör att han mer och mer glömmer bort att han faktiskt ville göra gott. Och så blir det först där varannat case som är ett sånt fint case. Sen blir det var tionde case. Sen blir det var tjugonde case. Sen blir det inget case alls. Och det är han som infångade den snurran. Men han rättfärdigar fortfarande att han har fejkat att han har gjort det här. Att han har fejkat att han låtsas advokat när han inte är det. Att han egentligen bryter mot lagen. Det rättfärdigar han fortfarande med att han ju gör det för att hjälpa folk. Mm. Fast nu hjälper han inga folk längre. Utan han bara har intalat sig det. Så hjälper fel folk. Ja, man kan någonstans, man kan lura sig själv i att vad som helst är okej, vilket är, men därför menar jag att är det jag som lurar mig själv eller är det någonting annat som lurar mig? För du sa också Per förut att det här med att allt är mat, att man någonstans föder, ger jag mer, äter jag mer socker så föder jag de sockertarmbakterierna. Jag kan tänka mig att, är det jag, lurar jag mig själv eller är det någon annan som lurar mig? Det är ju den, om man liksom går in i den frågan ett tag. Det är ju exakt det som gör hela de här observationerna, kanske vi ska kalla det, oroande egentligen. Eftersom oroande blir det ju då i synnerhet om man liksom börjar tänka då för mycket. Och alltså inte koncentrerar sig, alltså inte, man riktar uppmärksamheten inte på hur saker och ting faktiskt känns. Och man lär sig inte heller att utveckla någon sorts prioriteringsordning, skulle man kunna kalla det, för vilka känslor man vill ha. För att om man gör det, så kommer man ju att ha någon sorts måttstock på när man
viker. Men det där kan man ju inte samtidigt, och det här oroandet kommer in i alla fall, va? För att om det finns ju ingen yttre måttstock, det finns inget objektivt kriterium egentligen som man kan vara överens med någon annan om för vilka känslor man ska själv ska prioritera. Alltså, förstår ni hur jag menar här? Mm. Är ni med på vad det är som är oroande? Ja, men, vi vill gärna var och en ha någon sorts kriterium som vi kan förstå och gärna dela med minst en annan person i alla fall. Mm. För vad som är så att säga eftersträvansvärt. Men ett exempel på det är ju då objektivt yttre eller gemensamt kriterium för detta. Så detta måste man alltså etablera i sig själv. Och det i sig är väldigt svårt. För att, och en sak som gör det svårt är just det att när ska man följa tankens förnuft, så att säga, det förnuftiga tänkandet när det gäller att hitta riktning, och när ska man följa hur det känns och hur relaterar det till varandra. Det är inte enkelt, för att man kan inte säga att ja, men gör det du som känns bäst. Mm. Det är inte säkert att det leder dit man vill 5 år senare eller 3 veckor senare eller vad det nu är. Så att känslor är inte bara för att det är en fördel att kunna förnimma det man förnimmer, så att säga, och relatera till det när man försöker tänka på sig själv och sitt liv. Betyder inte att det automatiskt blir rätt bara för att man gör det. Så att vi behöver hela tiden etablera en sorts dialog inom oss själva mellan att utveckla förnuftet i oss själva och att utveckla förmågan att förnimma vad som händer i oss. Det där behöver löpa parallellt, och det är någon sorts livserfarenhet som så småningom ger upphov till jag vet inte vad jag ska kalla det heller, va? Men alltså någonting som det är säkert inte olika. Går åt helvete helt enkelt. Ja, det är säkert olika frågor, men jag tror att mycket intressant är med ord, alltså att känna saker och ting, det gör vi, men man kan ju stänga av känslor. Men jag tror att det som egentligen är, när du pratade om jaget och det som slog mig då, det är att jaget, det autentiska jaget, det sköra jaget, den har alltid en kamp mot det andra som finns, alltså mot känslor, mot allt, alltså om jag tar den här som vi pratade om scientific delusion. Det är ju idéer som är ganska starka som rör oss hela tiden. Men om du pratar om varje individ som finns på jorden, som jag försökte göra med de här som skulle vara far det någonstans. Det går inte att förklara vad det far någonstans, för det måste du uppleva och känna själv. Men det går inte att tänka ut vad det far någonstans, utan du måste förnimma vad det far någonstans. Och hur fort går det? Ja, för mig är det fort, alltså det är på 0,3 sekunder. Så fort jag börjar tänka och var det far någonstans eller känna var det far någonstans, då är jag borta. För då är inte jag där, då är inte jag i kroppen och känner efter var det är någonstans. Så om vi säger att om det autentiska jaget är 0,3 sekunder varje sekund, då blir det svårt. Då är det precis som att då ska man känna efter hela tiden vad man ska göra. Man kommer hela tiden att brottas med: var är jag uppfostrad någonstans? Vad har jag för åsikter? Vad har jag fått för indoktrinering? Vad har jag fått för någonting som är sant och inte sant, som jag tror på? Det svåra egentligen som man tittar på med mycket som vi har med kunder som vi behandlar, som det är att de kommer på behandling och sen så får de känna en annan lugn i kroppen, och sen så en del tar beslut om att byta jobb, skilja sig, alltså de vaknar upp, de gör något helt annorlunda därför att de får en helt annan kontakt med kroppen i vissa fall. Det är därför att de får kontakt med någonting som de egentligen är, som man kanske har sagt nej till, som man sagt tagit bort. Och det luriga är ju att mycket av det som jag tror vi gör, alltså varenda dag, är att vi följer det här andra jaget som inte är riktigt sant. Det är inte autistiska jaget. Autentiska jaget. Det svåra egentligen är att följa det, för att det är så otroligt skört. Det är precis som en
Ja, det är precis som att följa vinden. Hur ska du följa vinden? Det är kanske inte den starkaste rösten, alltså mest högljudda rösten. Den är jättetyst och den är jätteförsiktig. Så att pratar du med en kropp, alltså om du pratar med en levande varelse som finns, så den pratar alltid med oss. Men det är inte säkert att jag vill lyssna. Den här autentiska rösten, det är ju den att lära sig lyssna till den. Vi kan kalla den för det, för man måste benämna det för att kunna prata om det. Men ja. Den här autentiska rösten är ju den då som kan hjälpa en vidare ur det här dilemmat jag var inne på nyss. Mellan vad som så att säga är förnuftigt och hur saker och ting känns. Så att det inte är så lätt att utreda vilket som är vilket. Man behöver ha något kriterium. Mm. Vad skulle kriteriet vara? Ja, det kan inte vara ett yttre kriterium. Det kan inte vara något vad andra säger. Mm. Det kan inte vara någon morallära och så vidare. Utan det måste vara en inre kontakt med sin egen. Ja, autentiska jag då. Och som inte är något objekt, utan egentligen, om man ska sätta ett ganska, eller för mig väldigt rättvisande namn på det egentligen, så är det frågan om ens livsuppgift, vad man har att göra här i livet. Och låt oss säga att alla människor föds med någon form av livsuppgift. Den kan vara liten, den kan vara stor, den kan vara extremt krävande, eller den kan vara ganska lättsam, men inte lätt för det. Alltså för att vad som är lätt respektive svårt varierar med varje människa också. Så det som verkar vidunderligt fantastiskt kanske är lätt för en person. Medan någonting som verkar ganska vardagligt är fruktansvärt svårt för samma person eller för en annan person. Så det är liksom en skala här i hur, apropå det här autentiska jagets röst, hur mycket den hörs, hur väl den hörs, så varierar det. Och apropå kroppsliga förnimmelser i sammanhanget, så tror jag att man kan säga att man hör de tillfällen då man allra tydligast hör det autentiska jaget inom sig själv. Som alltså då inte är något objekt eller någon sak eller någon liksom individ i sig, utan just en varelse som vill komma till egentligen. En varelse som vill leva i en. Där man hör det tydligast, det är när omständigheter i det yttre livet eller omständigheter i ens känsloliv eller en kombination här skriker något är fel. Det gör ont eller jag mår inte bra. Hur jag vänder mig så blir det fel och liksom jag måste behöva komma ur den här situationen. Situationen kan vara en viss känslo stämning att man igen, men det kan ju också vara en objektiv, alltså en yttre situation, relationer till andra, jobb eller någonting. Alltså, men alltså om man behöver lära sig att förnimma, lyssna till det här autentiska jaget i sig själv, för det finns där någonstans. Och kriteriet är att när man har kontakt med det, så känns det som om sinnet vidgas, som om världen är fantastisk, som om livet är värt att leva och så vidare. Och motsatsen är ju då när man inte har kontakt med det. Och detta är inte på något ytligt plan som handlar om tillfredsställelse i stunden eller vad som känns behagligt eller sådär. För att det är inte säkert att det känns behagligt alla gånger att vara i kontakt med sitt autentiska jag. Men man känner ändå igen det för att det är på något sätt fantastiskt. Det finns en antydan till något fantastiskt i det. Alltså jag har två saker. En som kommer ge en till dimension till det och en som kommer kanske göra det mer konkret. För det här, när man lyssnar på det här autentiska jaget, så känns det på ett speciellt sätt. Men det som är intressant är att även det andra, alltså att lyssna på de andra viljorna, kan ju bli belönande. För om du tar till exempel, vi pratar om vems vilja är det, var kommer den ifrån, eller finns det någon objektiv grej på det? Och om du tar exemplet då, mellanexemplet, whiplash, ambition. Ambition säger vi är bra. Och då ska man bli så bra som möjligt på någonting. Man blir en fantastisk trumspelare i det här fallet, man blir en fantastisk fotbollsspelare, man blir en fantastisk företagsledare, och det är det viktigaste. Och man kan, om man bränner lite broar på vägen, så gör det ingenting, för det är så det är att lyckas och ytterligt. Den här ambitionen att bli bäst på någonting, det är en sån drivkraft. Men det kan ju också bli en belöning. Du kan få bekräftelse från en publik, du kan få bekräftelse från följare, du kan få bekräftelse från, vi hyllar ju någonstans de här. Men någonstans kan vi också se att
alla kanske inte var så bra. Om du tittar på till exempel att Zoom är bara, dels Heath Ledger var ju en fantastisk skådespelare, alltså som verkligen, och en multikonstnär, och han gjorde massa saker, men han mådde ju inte bra, för annars hade han inte dött på det sätt han gjorde. Mm. Avicii var ju också en extrem begåvning, men han mådde ju inte bra. Det sa han ju också. Han tvingades ju göra saker han inte egentligen ville göra. Och det, annars hade han förmodligen inte dött som han gjorde. Så att det finns ju också en baksida i att du sällan mår bra. Och så tar vi det här extrema fallet i Frank Costello, den här The Departed. Han får ju en kick av att han dödar folk, av att han våldtar folk, av att han gör dumma saker, av att han utövar makt. Alltså det är någonting i det som också ger honom någonting tillbaka. Men han mår ju inte bra. Alltså han blir ju galen. Han är ju ohälsosam. Han är ju överviktig. Han är ju liksom, alltså, man ser ju någonstans hur det här också äter upp honom inifrån. Men han kan ändå få kickarna av att utöva det. Så det finns ju en aspekt i att ju mer du går efter en sån här riktning, desto mer belön, eller som i Suits, du får pengarna, du får stimulansen, du får ambitionen, du får jobba med de bästa, du får tjejen, du får alltihopa, men du tappar dig själv på vägen. Så att man kan ju också få saker men ändå tappa någonting. Men det som är intressant med det du sa med den här lilla rösten, eller den här jaget rösten, den sköra rösten, är att den kräver ju vissa specifika saker. Den kräver ju en lyhördhet, att du faktiskt lyssnar mer. Den kräver ju tålamod, att du inte har för bråttom, eller att du... Nej. Alltså, men för att höra den. Det är precis det som Per säger, den ropar. Alltså det är det som händer egentligen. Den kommer ju fram när det är som värst. Alltså när det är som värst, det är därför en del har vänt. Därför att det är någon som bara ropar in, men håll du på med, är du tok i huvudet? Så den är ju skör och timid, precis som en liten flicka eller en pojke. Alltså den är ju känslig. Den är ju extremt känslig. Men jag lovar att alla som har varit med om det, har säkert varit med om också, när man är som när krisen är stor, när det är mörkt och när det är svart, då kommer den fram. Den kommer fram när det är jättebra också, när du är precis på toppen, därför att det är andefattigt. Det är det som är så intressant, att den finns där i de finaste stunderna man tror, när det är helt andefattigt, och den finns i de mörkaste stunderna som finns, därför det är andefattigt. Därför att det som är lite intressant är att det här jaget, den här dynamiska jaget som finns, det har aldrig varit här förut på jorden. Alltså vi är helt unika. Det som är lite lurigt är att, det är det här som är så intressant, att som jag sa, att var far det någonstans, var far trycket, och de tyckte det var konstigt. Hur kan det vara konstigt? Men känn efter. Alltså var med, men vad gör du? Ja, men koll, hur ser du? Ja, jag ser. Eller jag känner ju, och om det är en kropp som man håller i, så blir det ju mörkt. Det är ju någonstans det blir mindre energi. Men hur kan man känna energi? Men ursäkta, det har ni gjort sedan ni föddes. Alltså vi har gjort det sedan vi föddes. Vi vet, vi kan gå in i ett rum och veta att de har bråkat. Vi vet att mamma och pappa har bråkat. Vi vet att grannarna inte har det bra. Alltså vi har ju känt det sedan vi föddes. Sen har vi lärt oss, sen har vi trubbat av det, för vi gått in att jag ska bli socialdemokrat, eller jag ska bli kommunist, eller jag ska bli något annat tokigt, eller jag ska bli fascist, jag ska bli någonting, eller jag ska bli hockeyspelare, någonting har jag gjort för att jag ska bli något annat, jag ska sluta känna efter, jag ska gå i någon annans fotspår. Ja, och när vi gör det, då säger kroppen, vi har gjort det förut, vi har varit här förut, det är inget nytt. Alltså vi varför ska vi göra det? Därför menar, om jag skulle, det var ju meningen, om jag skulle vara min pappa, han har ju varit här, eller hur? Vad ska jag gå i hans fotspår? Jag ska ju hitta mina egna fotspår. Det är bara att ingen har gått dem innan. Så det lurar det egentligen. Och när man då säger det, när man tar de här starka sakerna som vi hade om som du också pratade om Per, de här vetenskapliga paradigmen som finns. Vetenskap som inte har någonting att göra med dynamik, utan har att göra med statiska saker. Så då ska vi försvara det också. Och sen när man då tar, som vi hade någon som kom på det här, så att det som är intressant med fascia som perspektiv, det är att det anatomiskt, det är
vad säger hon, Vibeke? Det är inget hokus pokus, det är anatomi, basic anatomi, allting sitter ihop. Pure anatomy. Va? Pure anatomy, det är inget flum. Och så kommer en kvinna fram som jag sa, men du, när shamanerna, ja, men alltså då ska man göra det som egentligen är dynamiskt, då ska man dynamiskt och levande och fascinerande och helt otroligt häftigt. Det ska man göra till övernaturligt. Ja, men har du träffat någon shaman? Nej, det kanske man har gjort, men vad har det med det att göra? Då gör man det som egentligen är dynamiskt, levande, häftigt. Det gör vi till övernaturligt. Vi kanske egentligen är övernaturliga. Vi kanske har begåvningar som ingen har förstått att vi har. Därför vi har stängt av dem. Men den här lilla anden som finns där, den här svaga, konstiga saken som finns, det autonoma jaget. Det är ju som ett barn. Det bara ropa och vad roligt, ja, jag, det är. Jag tror jag underskattat hur enkelt det ändå är på ett sätt. För det sista exemplet tänkte jag, vi har också pratat om det. Det är den här, den vanliga relationen. Alltså relationen varje dag. När jag berättade om den här min kompis då som bara gick ner på knä och sa förlåt. Och ja. Sa jag gör mitt bästa. Mm. Och hur man kan välja att vara arg på varandra. Man kan också välja att säga förlåt. Och du sa ju då att det finns fyra ord. De här hej, tack, hjälp, förlåt. Förlåt, ja. Och kraften i vad det betyder att säga förlåt, att säga hej, att säga tack och att säga hjälp. Det är väldigt enkelt. Men det är också... Det är också den här, det är det som är, det känns annorlunda fysiskt. Det är ett annat flöde, det är en annan ton, det är en annan rysning, det är en annan kraft i det, men den är superenkel och den är jättetydlig. Ja, men förlåt blir ju, det, allting är ju inuti. Förlåt är också att förlåta sig själv för det man har gjort. Ja, och det, men det blir jättekonkret. Man förlåter andra, fast egentligen så kan man ju förlåta sig själv för att man har gjort så mycket tokiga saker med sig själv. Det är det som är så konstigt. Ja. Men det är därför blir det, därför med, jag tänker att om man vänder på allting, för när du och jag gjorde den här kursen Per, så pratade man, vad får det att känna det levande? Men vad får den att känna så? För att det är ju enkelt, om vi säger att allting handlar om att vara där, alltså säga hej, tack, hjälp och förlåt. Det är ju ganska enkelt. Men du kan inte göra det till någon sorts program heller. Nej. Ta förlåt, för att det är det som är problemet. Alltså jag tycker att det är bra de där fyra orden som en påminnelse. Det är så man ska se alla sådana koncisa sammanfattningar av någonting vist egentligen. Som påminnelser. Men om man gör det till någon sorts program man ska följa, om man till exempel får för sig att allting kommer att bli bra bara jag säger förlåt jämt, det skär sig. Mm. Det är inte säkert att det blir det alls, för det kanske inte är du som ska säga förlåt, det kanske är den andra personen precis. Som ska säga förlåt för det hela. Och om den personen inte gör det, så spelar det ingen roll hur mycket förlåt du säger. Så det har nog alla erfarit en annan gång, att det kan bli på det viset. Så att det finns alltså oförsonligheten i en relation, låt säga att det är mellan två personer, hänger ju på båda, så det går inte, jag ska inte orda mer om det är bara, men jag tänker på vad vi har att prata om här är egentligen, och det tror jag är en ständigt levande realitet för varenda människa, det är att vi har enkelt uttryckt två jag inom oss, ett jag som vi nu då har kallat det autentiska jaget och ett annat jag som får för sig allt möjligt. Mm. Anledningen till att det får för sig allt möjligt är att vara påverkan från föräldrar eller kulturen eller jobbet eller ens egna inbildningar eller vad som helst. Det andra jaget är det så att säga, som vill komma fram och växa och utvecklas i en eller genom en. Och det gäller ju då för det här icke-autentiska, eller vad ska man kalla det, konstruerade jaget, att lära sig att lyssna till det autentiska jaget, det nämnde du Axel också då. Och det är samma sorts lyssnande som när man behöver lyssna på sin kropp, hur den reagerar på saker och ting, vad som händer i den. Det är ingen skillnad på de sortens lyssnande egentligen. För att det är alltså vad som krävs är att ens vanliga ego-jag ställer sig åt sidan och just lyssnar och inte lägger sig i. Mm. Och inte försöker förespegla eller tänka ut eller bestämma någonting, utan bara förlorar sig passivt i förhållande till
vad som händer i en, vad som behöver komma till uttryck. Så att det krävs en sorts kombination av ett sätt att komma åt det kanske, att, för det låter liksom lite, låter nästan som någon sorts krav att man ska lyssna, kan man också få för sig då, så blir det gärna, krånglar man till det i alla fall. Men om man tänker att man, lyssnandet präglas av nyfikenhet, att man upptäcker att genom att lära sig att lyssna på det här sättet inåt till sig, sitt autentiska jag och till vad som händer i ens kropp, vilka förnimmelser man har, så upptäcker man ju saker. Det där är det fantastiska händer. Det händer något oväntat. Det händer någonting man inte skulle kunna tänka sig. Livet överraskar en då hela tiden på olika sätt egentligen. Och det för oss tillbaka till det som vi började med. Det här med, det blir någonstans mer konkret när man pratar om hur saker känns i kroppen. Och jag tror att vi har nytta av att se allting som levande. Alltså allting som levande. För om det är en levande varelse istället, de här rösterna. Om allting är levande, då blir det plötsligt mer på riktigt. Vi pratar om det här med att i andra kulturer och andra civilisationer så har man ju pratat om allting som att det lever. Att man pratar om trädet som att det har ett namn, och man pratar om floden som att det har ett namn. Alltså man pratar om allting som att det har ett namn. Man pratar om principer och ta bara det här med hur man benämner andar och änglar och demoner och dödssynder och hit och dit fram och tillbaka i vår gamla tradition. Att allting är, de här principerna och krafterna är levande. Så att om du tar de här två jagen, vi pratade lite grann förut om den här som de krafter som bygger upp och de krafter som bryter ner, i när vi pratar om att vi inte förstår livet. Är inte där någonting, är inte någonting där, att vilka rörelser, vilka krafter, vilka röster bygger upp och vilka röster bryter ner? Jo, det är ju den centrala ingrediensen i det här lyssnandet jag var inne på nyss, är ju att lära sig och förnimma då, säger vi, eftersom det inte, ja, att lära sig att förnimma vad som bygger upp och vad som bryter ner, och det beror på vad man fokuserar på då. Det är riktningar, energiriktningar. Det finns ett annat ord som jag kommer att tänka på, som vi nämnde lite grann. Det är, jag tycker inte att det är lika bra på svenska, men på engelska är det ordet pure. Alltså rent. Och jag vet att vi pratade förut om att vi är som ett, för länge sedan, att vi är som ett kärl med vatten. Och det vattnet ska vara rent. För det finns ju en skillnad mellan känslan när man verkligen gör någonting som känns som det autentiska jaget. Alltså när man gör något som känns som det, så känns det väldigt rent. Eller när man släpper lös en massa upptända känslor, så kan det vara väldigt renande. Eller när man, jag berättade igår om att jag var på stand-up och jag skrattade så mycket, åt så mycket konstiga saker och så mycket gamla idéer. Och bara, så det var som en utrensning. Så att när jag var klar med den, så var det som att man bara alltså det var som att hela kroppen var bara tömd på skit eller på slagg. Och då kändes det rent. Eller pure. Och är det någonting man kan använda sig av för att försöka förnimma hur det ska kännas? Jag tänker det är kanske inte alla som är det någonting som alla förstår? Jag tycker definitivt, du är inne på något jätteviktigt där. Att problemet med det svenska ordet rent i våra dagar är att det har fått för ganska många människor någon sorts moralisk association. Och då blir det alldeles galet. Och då börjar man, vad som har hänt då är att då börjar man genast tänka i begrepp och föreställningar och värderingar och bedömningar och allt möjligt. Det gäller ju återigen att stanna kvar i själva känslan. Och för oss som svenskar kan ju det engelska ordet, som du säger, pure, funka bättre. Men ordet klart då? Men alltså det är ju den inre motsvarigheten till ren, klar, hög luft. Där man liksom känner hur kroppen nästan sträcker sig automatiskt på sig själv.
på en bergssida när solen går upp eller någonting. Och motsatsen är ju då när man går ner sig, liksom det är dimma och ösregn när man går ner sig i något gyttgytt kärr. Det känns ju inte likadant. Och det där är ju symboler då man kan tillämpa hur det känns i ens egen varelse. Hur saker och ting förnimmer. Och det är det sånt som också hjälper till och hålla rätt inre kompassriktning här. Vi säger ju också i dagligt tal att vissa saker känns smutsiga. Det är ju så det känns. Så att alla sådana här ord som hjälper en att få fatt i hur det känns är bra. Sinnliga ord så att säga. Men om man tänker att man är man bokstavligen är ett kärl med vatten och att det här vattnet ska vara klart eller rent, eller för jag tänkte på det som Pollack har visat som vi också börjar prata lite grann om, det är ju att ju mer easy water du har, alltså ju mer strukturerat vatten du har i kroppen, ju renare det är i kroppen, desto mer kommer vattnet också att renas, desto klarare blir intuitionen, desto bättre minne får du, desto bättre funkar processerna, desto bättre läker du. Så det är inte bara en metafor, utan rent fysiskt är vi kärl med vatten och det vattnet ska vara så klart som möjligt. För att vi inte vet vad vatten är i sammanhanget. Alltså, låt oss säga att vatten är en mottagare snarare än någonting. Att vattnet i oss manifesterar renhet och smuts. Men det är inte själva vattnet i fysisk mening nödvändigtvis. Utan vattnet är ett medium. Så bara som en liten brasklapp. Ja, exakt. För om vi pratade om igår. Vi hade igår workshop och då pratade vi om ett annat sätt som är viktigt när man träffar kunder som man ska ta emot. Och det är, då säger vad det viktigaste som finns när du träffar någon, det är kommunikation. Det vi gör egentligen är att visa hur de är, vad det är för någonting, det är att kommunicera med kropp, med den levande varelsen som är där och lyssna på vad är det för någonting, vad de är. Och när vi kommunicerar så kommunicerar vi, vad det är, 60-80 biljoner celler vi har. Och de kommunicerar hela tiden. Så kommunikation är jätteviktigt. Det som är intressant, som du börjar med övervikt. Alltså, det finns, alltså om vi skulle använda den vetenskap vi vet. Men en sak som man vet, det är som, det var Nils intressant, han som är leverpatolog, som tittade på att det fanns vatten som får rakt igenom levern, eller flöde. En symptom på att levern inte funkar är övervikt. Så att levern och njurarna är det som egentligen avgör som ska ta emot och rena en massa saker. Så om vi har så mycket orena saker runt omkring oss, vi äter så fel, vi dricker fel vatten som inte är rent, till slut så klarar inte kroppen av att rena sig själv. Och då bygger den vätska och fett. För att den klarar inte av att förbränna det. Och det är ett annat intressant sätt att se på. Alltså, för 20 år sedan så fanns det få överviktiga i Sverige. Nu tror jag, alltså man kollar i USA så tror jag 70% är viktiga. Har ekosystemet som vi lever i, alltså det är ju intressant, håller vi på att smutsa ner på ett annat sätt? Vi vill smutsa utav det som vi lever i. Hur ser det egentligen ut? Det är ett annat sätt att se på, alltså ta paralleller med hur ser vårat ekosystem ut och hur ser ekosystemet ut utanför oss. Då får man en annan koppling på hur otroligt i samklang vi människor är med allting annat. Därför att vi lever i ett industriellt utvecklat samhälle. Det gör ju inte djuren på samma sätt, de som bildar djur. Men ja, de gör ju också det nu i och för sig, för att vad det här industriellt utvecklade samhället producerar är ju en massa ämnen som inte finns någon annanstans i naturen. Nej. Alls, och som vi inte, egentligen inte vet hur det påverkar oss på olika sätt. Så att det är ju en massa ingredienser i det yttre ekosystemet som påverkar vårt inre ekosystem, vilket det kan vara en anledning till att det inte alltid hjälper att själv ändra sina levnadsvanor om man lever i en miljö som innehåller ämnen eller andra påverkningar av elektromagnetisk karaktär till exempel, som stör ens egen inre ekologi eller påverkar den oönskade sätt. Så att ju mer artificiella ämnen och artificiella påverkan det blir på den levande varelse vi är, som är utvecklad och anpassad till andra förhållanden än de som har uppstått nu de senaste decennierna. Så det är helt enkelt svårt att, det hänger inte bara på en själv,
allting heller. Det är väldigt viktigt att förstå där är... det. Man kan liksom faktiskt bokstavligen behöva om man bor på ett ställe där man har mycket av den här sortens yttre påverkningar som man inte kan råda över, som påverkar en negativt, då finns det egentligen bara en bot, och det är att sticka därifrån. Och det, problemet här då är, när det gäller inte minst kemiska ämnen, är att det blir svårare och svårare att komma ifrån dem någonstans. Och även andra saker, alltså strålning. Även andra saker, ja. Inte minst, men det där är den sista aspekten som vi inte har tagit så mycket om, som du har pratat inför avsnittet, Per, att vi skulle ändå nämna lite grann. Och det är ju, alltså man kan, metaforen kanske är bäst att säga strömmen, att det finns en ström. Så och man pratar om att man ska gå emot strömmen, men det är ganska jobbigt att gå emot strömmen. Och om strömmen är de här dogmarna som vi pratar om strömmen är de idéerna, om strömmen är saker som fyller oss med saker vi inte ska ha i kroppen. Vi pratar om det här med, ja, men ta strömmen att sluta äta socker i ett grannskap eller sådär, men alla andra gör det. Att gå emot strömmen är ju ganska jobbigt, även om det är vad att gå emot strömmen är. Så att strömmen har ju en effekt på oss, en ganska stor effekt på oss. Om den strömmen är en artificiell miljö, den strömmen är en storstadsstress, den strömmen är medierapportering som gör att vi blir oroliga eller känner rädsla, så är det ju, det krävs ju en kraftansträngning att gå emot det. Vilket också gör det svårt, fast egentligen är enkelt. Ja, men byt jobb då? Ja, det är ju lätt att, jag vet att jag ska byta jobb, men det kan vara svårt att göra det för att strömmen säger någonting annat. Så att det är, strömmen har en ganska stor, eller har nog, strömmen har en extremt stor effekt på oss, men det gör ju inte att vi är maktlösa, utan vi kan ju alltid välja. Ja, man kan framförallt alltid göra prioriteringar. Prioriteringar är väl någonting man får göra hela tiden, inte en gång för alla. Ja, nu prioriterar jag att nu ska jag inte äta socker. Och så blir jag bjuden på middag hos några väldigt kära vänner, och så har de gjort en efterrätt med socker, och så säger jag till dem att nej, men jag äter inte socker. Det är inte så schysst kanske när de har jobbat med den här efterrätten i 2 timmar, för de är riktiga gourmeter. Låt oss säga som exempel bara. Alltså, så att man behöver hela tiden avgöra från stund till stund vad som är det viktigaste att prioritera just den stunden. Så att man, för att annars blir man fanatiker. Och dogmatisk. Och just när det gäller mat så har lite väl många människor kanske en tendens ibland när de får för sig att de ska ändra sin mathållning. En tendens att bli fanatiker. Det kanske de behöver vara en tid för att liksom hjälpa sig själva och ställa om. Men om det blir någon sorts fix idé att nej, men jag ska aldrig någonsin äta socker, spelar ingen roll vad. Eller tråkigt. Jag ska aldrig äta kött eller vad det nu är för någonting. Då blir det fanatiskt. Och då går det emot det autentiska jaget det också faktiskt. För att det behöver kunna relatera på ett vettigt sätt till andra människor också. Ja, men det blir ett annat dogma. Det blir dogma på samma sätt som de här dogmatiska sakerna vi pratade om i förra avsnittet. Att då är det, och det som är, jag upptäckte en sak igår också. För då, jag har slutat ge raka svar när folk frågar mig saker. Det är jätteroligt, för att folk tycker inte om det. Folk vill ha raka svar. Men jag har någonstans insett att regler är lite dumt. För att har man regler på ett papper som säger så här gör man eller gör så. Då slutar folk tänka. Och jag vill att folk ska tänka själva och känna efter själva. Så jag brukar också säga att alltså, det absolut viktigaste du kan göra är att lära dig att känna efter. Känna efter själv och lita på den känsla du har. Alltså hur känns olika saker i kroppen? Och det här behöver inte vara svårt. Det kan vara så enkelt som att du kanske lär dig, för vi är ju lite teoretiska i vårt kultur, du kanske lär dig att förstå hur nervsystemet fungerar. Då kan man lyssna på avsnitt 39 och lära sig om vagusnerven och stresshantering. Och sen kan man lyssna på avsnitt 29 och lära sig om andning. Och så kör man de två. Lära sig hantera stress och lära sig andas. För att lära dig hantera stress och lära dig andas, då har du en väldigt stark grund för att kunna reparera dig själv. Men också för att få den här reflektionen, stillheten, känslan. Att lära dig känna efter i kroppen hur saker känns och känna vad som händer i kroppen när man gör saker. Och har du det som grund, ja, då börjar du förstå att oj, det här med att lära sig förstå kroppen var ju ganska kul. Det kan jag göra mer av. Och så lär du förstå kroppen på ett annat sätt. Men inte det här, jag ska lära mig förstå kroppen för jag ska bli en renlevnadsmänniska som aldrig gör sig i så. Utan att man lär sig förstå kroppen för att lära sig förstå sig själv. Så det går ju att lära sig känna efter. Och då tar man ju andra typer av beslut.